Idag så ska vi göra det, ja, bland det godaste som finns, och det är ju tacos på grillen. Och jag har köpt en flankstek som väger ungefär 700 gram. Och vi ska börja med att putsa den lite. Sedan ska vi blanda ihop en marinad, så ska den få marinera över natten. Och så ska vi grilla den på direkt hög värme imorgon. Det är gott att grilla på hög värme så man får en liten krispig yta. För just flankstek funkar väldigt bra att köra på ganska hög värme. Och sen kör vi den till ungefär 54-55 grader så att den är, ja, rosa inuti. Jag börjar med att ta bort det så kallade silverskinnet där, för det är inte gott. Det blir bara sekt om man grillar det. Försök att få bort så mycket du kan utan att för den delen ta bort för mycket kött under. Flankstek är ju en sån del som, ja, tidigare var ganska billig. Men nu på sistone har blivit väldigt populär, så att den kostar ju lite mer nu för tiden helt enkelt. Så, nu är jag ganska nöjd på den sidan. Kollar vi om det är någonting som vi behöver ta bort på andra. Och det var lite mindre silverskinn här, bara lite mer senor. Så, nu anser jag mig vara nöjd med putsningen. Och då stoppar jag helt enkelt ner flanksteken i en återförsäljningsbar påse. Och nu ska vi blanda ihop marinaden till flanksteken. Och det jag gör när jag köper koriander. Koriander är ju en sån krydda som vissa hatar den. De tycker att det smakar tvål. Jag tycker att det blir väldigt gott. Särskilt till sån här Tex-Mex-mat. Men det ni ska tänka på, ja, köper man dem på ICA så får man en sån här liten kruka och sen är det ungefär en 10 spröt. Men om man går till en affär som, ja, en orientalisk affär, så får man ju hur mycket koriander som helst för, ja, 10-15 kronor. Så det rekommenderar jag er att göra. Och till den här marinaden så ska vi använda, ja, ungefär en halv sån här bunt med koriander. Jag bara skär bort stammarna, och eftersom vi ska köra allt i en mixer här så är det bara att stoppa ner dem i den. Sedan har jag skurit upp den gröna biten av en salladslök. Alltså den översta biten på salladslöken. Sedan tar vi en halv deciliter olivolja. Sedan har jag blandat en kryddblandning här med socker, salt, svartpeppar, oregano och spiskummin. Och jag skriver ner i under filmen här hur receptet är på den. Sedan har vi en röd chili och 3 pressade vitlöksklyftor. Sedan ska vi pressa i en lime. Så, sedan är det dags att mixa marinaden. Sedan så häller vi över marinaden i påsen här. Vi stänger igen den. Och sedan masserar vi in köttet ordentligt. För att eftersom det är en sån lång bit flanksteken så har den ju en förmåga att vika sig. Så att se till att vi masserar in hela köttbiten med marinaden. Så detta är ju alltså allt vi gör första dagen, och nu kommer den få vila över natten, så kommer jag tillaga den imorgon kväll.
Och då ska jag visa även vilka tillbehör vi ska ha till. Ja, nu har det gått nästan ett dygn sedan vi la in köttet i marinad. Och det vi ska börja med nu, det är att vi ska ta fram köttet. Och så ska vi torka av det, så låter vi det ligga framme under tiden vi gör våra tillbehör. Vi vill ju att köttet ska vara rumstempererat så det blir bättre när man grillar det och blir bättre smak. Jag torkar av det runt om. Det är inte viktigt att få bort all marinad, men vi tar i alla fall bort en hel del. Vi vill ju ha kvar lite av smakerna som marinaden har gett. Om all marinad sitter kvar så är det svårt att få en schysst grillyta också. Vi vill ju ha den lite grillad med lite yta som blir krispigt och gott. Så, och sen ställer vi undan den och så får den som sagt bli rumstempererad. Ja, och som tillbehör till våra tacos så ska vi göra pico de gallo. Pico de gallo är en tomatsalsa med smak av koriander och lime. Och sen gör vi även en guacamole. Som, de här tillbehören är ju ypperliga för tacos. Det man kan göra även till det är picklad rödlök, men det kommer jag inte göra det här receptet, men det är också någonting som passar väldigt bra till tacos. Jag börjar med att ta ut kärnorna ur tomaterna, för jag vill inte ha med innanmätet, för då blir salsan så blöt. Så vi hackar tomaterna ganska smått och fint. Så, nu har jag hackat 4 stycken tomater. Nu ska vi hacka en gul lök. Och den hackar vi tämligen fint. Och det tillsätter vi sen då ihop med tomaterna. Så att vi fortsätter med en jalapeño. Här får man ju känna av lite hur stark jalapeñon är, så att är den väldigt stark så kanske det räcker med en halv, eller så kanske någon som inte gillar stark mat i familjen, då kan man ju också dra ner på det. Men jalapeñon ger ändå en distinkt smak som är en utmärkande del i den här typen av salsa. Och den här hackar vi också givetvis ganska smått. Vi tar sedan en rejäl bunt med koriander. Och här kan man ju även använda skälkarna, som är, de har ju också mycket smak. Och vi kommer ju hacka det väldigt fint, så att det är ingenting du behöver vara rädd för att det ska bli sekt eller hårt eller något. Så. Sen delar vi på en lime och så pressar vi den över salsan. Sen ska vi ha salt och peppar i också. Och jag kör med vitpeppar, som jag tycker passar bra till pico de gallo. Några rejäla tag där. Och sen tar vi
Några rejäla tag med salt också. Så, det är allting som är i den här salsan. Så vi bara röra runt så låter vi den stå och dra sig ett tag. Så, då ska vi fortsätta till guacamolen. Och jag har 4 stycken avokados. Och det man ska beräkna det är ungefär 2 per person. För att det går alltid åt mer. Särskilt då om man har en riktigt god guacamole. Och ett litet tips. En del känner väl till det, en del känner inte till det. Men det man ska kolla efter när man kollar efter en bra avokado. Det är ju om den är grön. När man tar bort pluppen här. Då är de ju oftast väldigt bra också. För avokado har ju en förmåga att snabbt bli mogna och dåliga. Och det som utmärker en god guacamole. Det är ju att man ska inte göra en slät. Utan det är bättre att hacka den ordentligt. Och så ha den chunky. För att det är godare att äta den chunky. Är ju min uppfattning. Och som ni ser, det var väldigt fina avokados, perfekt mogna. Ja, och när vi har kommit så långt så att vi har gröpt ur våra 4 stycken avokados här. Då tar jag helt enkelt kniv och gaffel och sen börjar massakera de här. Tills jag har kommit ner till en nivå som jag anser är lagom chunky. Ja, här är resultatet. Det blir väldigt krämigt men ändå lite bitar i, så det blir lite motstånd när man äter sen. Det jag ska tillsätta nu, det är ytterligare, jag ska ha koriander i. Och det hackar jag precis på samma sätt som jag gjorde med pico de gallo. Sedan ska vi ha salladslök. Då ska vi bara ha den gröna biten av den. Och den strimlar vi också väldigt fint. Något så där tror jag blir lagom. Behöver inte vara överdrivet mycket. Sen tar vi en rejäl sked av pico de gallo. Ta lite till. Så. Då måste vi givetvis ha lime i. Och det brukar räcka med ungefär en halv lime. Sen avslutar vi med en klyfta vitlök. Och det är väl det många kanske gör fel när de gör en guacamole. De klämmer i alldeles för mycket vitlök. Det ska bara vara en lätt touch av vitlök så att ta inte för mycket utan smaka hellre av hur det blir. Sen så ska vi tillsätta salt. Och är det något som är viktigt i en guacamole är att man får i tillräckligt mycket salt. För har man för lite så smakerna blir så mycket mindre. Så att det är viktigt med lite mer salt än du tror. Men smaka samtidigt av så att det inte blir för salt. För det vill du inte. Ja, så blev resultatet. Ni ser ju den, det är bitar men ändå är den väldigt krämig och fin. Ja, nu har jag förberett ett tändrör med kol här. Och det jag gör nu då det är att jag lägger 3 stycken tändkuber i botten här. Och så låter vi det här röret komma igång. Och sen kommer vi då grilla flanksteken direkt över glöden här sen. För att få den där riktiga Tex-Mex-smaken sen så kommer jag använda mig av mesquite wood. Och det är alltså chunks eller bitar av det träslaget som ger, det är ganska kraftig röksmak som är väldigt speciell. Men just till Tex-Mex så passar den riktigt bra så att det kan jag rekommendera att ni köper hem en påse om ni vill ha den där riktigt genuina
smaken. Grillen börjar få bra glöd och det är skapligt varmt i den. Så att nu ska vi se om vi kan börja grilla. Jag tillsätter som sagt meskvitchansen. Och sen sätter vi i vårat galler. Och idag så har vi gallret längst ner. Vi låter gallret värmas på en liten stund och sen ska vi lägga på vårt kött. Chansen har börjat brinna lite här nu. Man känner direkt den speciella doften som just det här träslaget har. Och det är ju det som gör att det blir ännu godare smak på köttet. Vi låter flanksteken få ordentligt med värme här nu under några minuter innan vi vänder. Sen gör det ingenting om man vänder det några gånger till under tiden som vi grillar. Så, nu har köttet varit på ungefär 2 minuter, så nu ska vi se om det har fått någon färg. Det börjar få lite färg och det som är, som jag tycker är extra gott när man gör flankstek, det är när det har lite kolsmak på det. Det ska inte vara bränt, men det ska ändå vara lite så att det är lite krispigt. Och som ni ser så, den var ju ganska stor från början, men just flankstek drar ju ihop sig, så blir den ganska tjock efter ett tag. Och det gör ju att man kanske behöver lite mer tid än vad man tror. Ska prova och se vad vi har för temperatur i köttet. Just nu är den 34 grader och då har vi haft på den ungefär 5 minuter. Just som att det inte är världens tjockaste bit så kan det vara bra att tänka på att prova temperaturen lite då och då, för det kan gå väldigt fort. Jag har ungefär 46 grader i den tjockaste biten. Annars så är vi väldigt nära nu att köttet ska vara klart. Nu är köttet uppe i 54 grader och jag tar av det så att det får vila ungefär i 10 minuter innan vi skär upp det. Och under tiden som vi låter köttet vila så ska vi värma på lite tortillabröd. Tortillabröden får gå på lite snabbt. De behöver ju bara få lite värme. Så att vi snackar ju kanske 20 sekunder per sida. Man ser att de bubblar upp, då är det dags att vända. Så det behövs inte mer än så. Så, nu ska vi skära upp köttet och se hur det blev. Det är gott med långa bitar av köttet i tacosen. Och det som är bra när det är en liten, det är en tjockare bit här i bak och den är ju tunnare fram, det är om man vill ha olika stekgrad i familjen, så är det ju oftast mer well done i fram och sen blir det godare och godare för oss som gillar lite mera medium, medium rare. Och då ser vi här att det är ju betydligt mer rosa och fint i den bakre delen av biten. Så, då ska vi börja montera lite fina tacos här också. Och det har såna här tjusiga tacoshållare som vi sätter ner våra bröd i här. Sedan så tar vi några fina bitar av köttet. Sedan tar vi över lite pico de gallo. Köttet med guacamole. Sedan hade jag
som jag tidigare nämnde, gärna rödlök på. Den här hade jag redan klar. Så lägger vi på lite rödlök också. Så. Och så kan man toppa med någon extra kvist av koriander. Och så får man ta lite extra lime om man vill ha det. Så, det var mitt recept på tacos med flankstek. Och det här receptet, om du inte har provat det, så måste du verkligen prova det. Det är helt superbt. Så att, gör det och gör det snarast. Ha en trevlig kväll och dag.